Hjärtligt välkomna till samtal på SV-kontoret. Jag som pratar med er är koordinator här på Science Village-kontoret och heter Eva Åkesson. Science Village-kontoret, vi finns på IKDC, bottenplan. Jättevälkomna att komma förbi här och prata med oss. Speciellt när vi kommer att ha våra öppet hus här framöver. Vi är ett kontor som är gemensamt för den tekniska fakulteten, LTH, den naturvetenskapliga fakulteten. Och vårt uppdrag är att hjälpa och stötta fakulteterna med deras arbete med etableringen i Science Village. Det här är vårt 4:e samtal i den här serien. Det tidigare så har vi haft gäster där vi har diskuterat den kommande campusplanen. Då var det Per Mikvic och Sven Strömqvist som var på besök här. Vårt andra samtal gällde scenarier för etableringen och då i Science Village, och då hade vi fakultetssamordnarna Lotta Törner och Knut Deppert i det samtalet och diskutera olika scenarier, omfattning, etablering. Det tredje som vi hade i april, det var olika saker och ting som händer på Brunnshög som helhet. Och då hade vi gäster från Lunds kommun, Lunds domkyrka och då personer från The Loop, Skanska och Science Village Scandinavia AB som är markägaren för området mellan Max och ESS som då är Science Village. Jag vill gärna uppmana er alla att ni skriver frågor i chatten. Vi har en skärm här framför oss så vi kan se era frågor och plocka upp dem så att era frågor och funderingar kommer med i det här samtalet. Och sen det här samtalet spelas in och kommer att läggas ut på vår blogg och det kommer att vara textat både på svenska och engelska framöver så att alla ska kunna ta del av det här samtalet. Men här och nu har jag bjudit in Sven och Annika. Så att du är rektor och Annika och du är dekan, Sven. Men jag tycker ni har ju nästan samma jobb liksom. Men berätta, vem är du Annika och varför är du rektor och han dekan? Annika heter jag och jag är rektor på Tekniska högskolan. Och jag är rektor för att Tekniska högskolan från sin födsel och de första 8-9 åren var en egen högskola och därmed hade en rektor. Sen blev LTH en del av Lunds universitet så då blev det en fakultet men man valde att namnet rektor då skulle finnas kvar eller titeln rektor. Och jag håller helt med Eva, Sven och jag gör ungefär samma jobb fast på 2 olika fakulteter och väldigt mycket jobb tillsammans. Eller hur Sven? Så blir det ju. Och det är ju också därför som det är så viktigt med den funktion som kontoret har haft. Vi vill ju rätt mycket samma saker från de här 2 fakulteterna. Och vi vill att det ska fungera, att vi jobbar ihop. Det är bara det att vi är nog lite mer olika än vad vi tror. Och då behövs det någon som faktiskt talar om för oss när vi måste anpassa oss lite mer än vanligt. För det räcker inte att man är så där lite allmänt positiv till att göra likadant. Man måste faktiskt göra det också. Och då behövs det någon som håller en i örat. Och det har vi. Okej, du tittar på mig. Hoppsan hejsan. Okej. Ja, jag ska nog fixa det också. Men era fakultetsstyrelser, då fakultetsstyrelsen med naturvetenskapliga fakulteten och LTH har ju fattat beslut att anhålla till Lunds universitetsrektor, då är det inte Annika utan då är det Erik då, om att få fortsatt utreda etableringen i Science Village. Och nu läser jag här, alltså i den anhållan så står det att arbetet med fortsatt utredning ska vägledas av att nuvarande yta ska bli mindre än dagens på cirka 40 000 kvadratmeter för de verksamheter som ingår i scenario 5 och fortsatt utredning ska fastslå verksamhetsmässig omfattning och antal kvadratmeter. Alltså Annika, vad är det ni vill? Vad är en anhållare? Varför skriver ni till rektor?
Ja, hittills har vi ju haft uppdraget, det är ju ändå Lunds universitet som ska etablera sig i Science Village. Det ska vi ju komma ihåg. Sen att det är Tekniska högskolan och naturvetenskapliga fakulteten som kommer att stå för den största delen av verksamheten i den etableringen gör ju att vi behöver ha Lunds universitets beslut för att kunna jobba vidare. Vi jobbar ju på uppdrag av Lunds universitet. Så det är ju det som vi väntar på nu, att få fortsätta den här planeringen och bli mer konkret i det. Mm. Men varför väntar du att rektor svarar? Blir han glad? Jag tror han kommer göra vågen. Ja, faktiskt. Ja. Dels över att vi har 2 fakultetsstyrelser som har varit eniga i samma beslut att anhålla om på Lunds universitet att få jobba vidare med denna jätteviktiga frågan. Så det tror jag hoppas att han gör vågen och att han ger oss tillbaka ett fortsatt uppdrag att fortsätta med den här etableringsplaneringen. Så att säga. Jag vet ju att ni var ju snabba i er styrelse, ni justerade protokollet direkt och skickade vidare till rektor. Och det är ju, vad var det? Början på oktober, i och för sig det är inte så jättelänge sedan, men vi är ju otåliga och så vidare. Så det finns ju de som tycker att det har varit lite tyst kring Science Village-etableringen. Så händer det ingenting liksom? Jo, men det händer ju mycket nu. Alltså, vi måste ju förbereda oss på nästa process i det här. Och nu har vi ju tagit beslut från våra fakultetsstyrelser om att vi vill utreda vidare scenario 5. Och det är ju ett väldigt stort scenario. Och skälet till att vi vill göra det är ju att vi behöver titta över hela den här verksamheten i fysik och kemi. För att när vi börjar pilla med den i ena änden, då händer det saker och ting i andra änden. Och vi måste ha ett lokalprogram som täcker hela den här verksamheten. Delar av det lokalprogrammet, det ska realiseras i Brunnshög. Andra delar kommer att realiseras på Sölvegatan. Men vi måste tänka på hela verksamheten. Vi kan liksom inte bryta loss en liten bit och säga att detta är Brunnshög och resten är någonting annat. Vi har en helhet på våra 2 fakulteter att se till. Och vi har faktiskt en helhet på hela universitetet att se till. Och att nu gå in i det arbetet som är mycket mer detaljerat än vad vi gjort tidigare, det kommer att kräva en rätt stor omställning av oss. Så att det pågår väldigt mycket arbete just nu. Men det är ju inte lika publikt som det arbete vi har hållit på med tidigare. Utan det här handlar mer om att sätta upp fungerande processer för hur ska vi kunna göra det här? Hur ska vi kunna ge våra fakulteter full insyn i vad som pågår? Styrelserna ska vara informerade, våra interna organ ska vara engagerade. Alla ska förstå vad är det vi gör egentligen. Och det kommer att kräva mycket arbete och det är det vi jobbar med just nu. Mm. I våras gjordes ju en remissrunda. Först så togs det fram 4 scenarier som bearbetas då i dialog och sen blev det ju scenario 5 och 6 som gick ut på remiss. Och det var ju många som svarade på remissen. Den gick ju ut väldigt brett och det vill tacka för alla gedigna remissvar som kom in. Men är det någonting som förvånar er i remissvaren eller blev det liksom alla tyckte som ni trodde de skulle tycka eller är det något som överraskade eller saknar ni någonting i svaren? Jag måste säga förvånad. Jag tyckte att det var en väldigt bra process och där många som du säger kom in med sina synpunkter och därmed kom det lite olika perspektiv in. Om jag är förvånad över något så är jag väl förvånad över det fina engagemang och den liksom konkreta feedback som kom tillbaka till oss. Sen finns det ju naturligtvis i scenario 5 möjligheter att skruva vidare på det. Det är ju det som är tanken framåt, att vi ska liksom detaljera det ännu mer. Men förvånande kan jag inte säga, men däremot gav det oss lite ögonöppnare om hur vi kan tänka framåt. Och det är väldigt positivt tycker jag. För det är ju ändå trots allt verksamheterna som dels ska finnas kvar, som Sven säger, det är viktigt med hela vår campusutveckling. Dels verksamheterna som ska finnas kvar och hur det ska utvecklas och dels hur etableringen ska utvecklas. Jag brukar säga att det ska inte vara att vi gräver upp en potatis i åkern här vid Sölvegatan och planterar samma potatis ute på Science Village. Utan nu har vi ju alla möjligheter att verksamhetsutvecklas och vi kommer till en mycket bättre organisering eller verksamhet. Vi ska ta nytta av den möjligheten som ges här.
Ni har ju båda haft frågan i fakultetsstyrelserna. Det var ju fakultetsstyrelserna som beslutade om anhållan till rektor, och jag antar att det har varit en hel del diskussioner. Jag har själv varit med på något av möten och sånt. Men vad har man tyckt i styrelsen? Vad har man sa på naturvetenskapliga fakulteten? Är det några medskick eller vilka frågor var man fundersam över någonting? Eller? Ja, men absolut. Och jag känner ju igen, alltså fakultetsstyrelsens frågor är ju också ganska mycket de frågor som kom upp i remissvaren. Vi kan väl säga att det är två utmaningar som dominerar. Sen finns det väldigt många positiva sidor i detta, och de sprider mer, kan vi säga. Där finns det väldigt mycket idéer kring hur detta kan bli väldigt bra. Men de två utmaningar som jag ser att vi har att hantera, det är ju dels höjda hyresnivåer, kostnadssidan här, och att se till att vi gör detta på ett ansvarsfullt sätt så att vi inte förbygger oss, utan att vi bygger för en starkare verksamhet, inte för en mindre verksamhet. Det vore ju katastrofalt. Och den andra frågeställningen handlar ju om sammanhangen. Att när vi etablerar oss i Brunnshög så kommer vi att dra ut vårt campus lite grann. Och då är ju frågan hela tiden, och vad gör vi åt det? Det är ju inte så att vi skapar oöverbryggliga avstånd, utan det är ju så att vi får ett lite längre campus. Vad betyder det för hur vi arbetar med sammanhang mellan olika verksamheter, sammanhang mellan forskning och utbildning, sammanhang mellan våra basuppgifter och tredje uppgiften? Hur ser vi till att detta blir bra? Det är ju alltid det som ska vara frågan. Inte, det finns ju ingen enskild faktor här som säger att men det här kan vi inte göra. Det finns ramar och de måste vi vara inom. Men sen gäller det att hur får vi detta att fungera och hur får vi det att bli riktigt bra? Men era fakultetsstyrelser båda två vill att man utreder vidare utifrån scenario 5. Alltså, varför vill man ha scenario 5 och inte scenario 6 eller scenario 7? Jag trodde vi skulle vara minst på scenario 15 innan vi är klara, men nu säger man hej och hå scenario 5. Alltså, i likhet med svensk styrelse så är det väl kanske just den ekonomiska frågan som min styrelse också har lyft som en utmaning. Men där är ändå en positiv grundton i att detta är ju också så mycket möjligheter i detta så att vi måste försöka hitta formerna för det. Jag tror att både naturvetenskapliga och tekniska fakulteten, alltså vi som dekaner och våra styrelser tycker att nu har vi två förslag där scenario 5 är lite större och mer omfattande, men också kanske ganska realistiskt om man ska koppla det till den infrastruktur som också ska byggas och som redan finns på Science Village. Att det är lättare att utgå från det större där vi har sagt att det ska vara 40 000 kvadratmeter eller helst mindre då, och skala ner ett större scenario än att bygga nerifrån och skala upp. Och jag tror det är en av grundanledningarna till att man har valt att gå på scenario 5, och att den i remissrundan också ser ut och matchar väl med liksom infrastrukturerna och Science Village i stort. Vi har en fråga här i chatten. Jag tänkte vi kan väva in den kanske i också och titta på vad är beslutat och inte beslutat. Nu har vi liksom en liten gammaldags PowerPoint här så att plocka upp här. Så att frågan i chatten, finns det något som kan stoppa en etablering eller är beslutet att etablera redan taget? Så att här nu är det väldigt liten text så jag förväntar mig ingen ska klara av att läsa texten. Men jag vet ju att du, Sven, du har ju varit med länge och väl. Och jag tänkte för att du kan hjälpa mig, det har ju varit en massa utredningar och så vidare. Så att, vad är gjort här på vägen och var står vi nu? För du kan hjälpa mig lite med historiken här. Och här var något i Brunnshögsutredningen 2017. Ja, till att börja med så finns det ett enkelt svar på frågan. Finns det något som kan stoppa en etablering på SV? Svaret är ju nej, för vi är redan där. Det finns inga beslut tagna om att vi ska göra en etablering enligt det som idag är scenario 5. Det finns ett beslut om att vi ska fortsätta utreda det. Men
det finns verksamheter på Lunds universitet som är etablerade på Brunnshög. Först och främst Max 4 förstås, som ju är en integrerad del av Lunds universitet. Sen har vi flexenheten CMU som medicinska fakulteten har etablerat. Och vi har kommit väldigt långt när det gäller etableringen av nanolab på Brunnshög. Och de verksamheterna är ju, där är besluten tagna i väldigt stor utsträckning. Där ser jag inte att vi har, där kommer det inte hända någonting i bakåtgående riktning. Men tittar vi framåt på scenario 5 och hur scenario 5 ska etableras på Brunnshög. Ja, det här är någonting som vi började diskutera före 2017 till och med. Och sen har det varit en lång rad utredningar kring det här nu framme 2022, 5 år senare. Man kan ju fråga sig, har det inte hänt någonting under den här tiden överhuvudtaget? Men för det första så menar jag att det som har hänt är att våra 2 organisationer, delorganisationer, har mognat en hel del när det gäller vad är det här för djur egentligen, den här processen. Vi är inte riktigt vana vid så här stora projekt. Och vi har börjat se, men hur ska vi göra för att göra det här på ett så bra sätt som möjligt? Hur ska vi göra för att få detta att passa in i de strukturer vi har? Hur ska vi göra för att få det att passa in i den ekonomi vi har? Hur ska vi göra för att det här ska föra oss framåt till någonting positivt? Om 5 år, 2027, då har vi förhoppningsvis börjat bygga. Vi kanske kan räkna med att vi flyttar in 2030. Men på vägen där så finns det ju massor av kontrollstationer. Min fakultetsstyrelse beslutade att om ett kostnadstak i termer av hur många procent av min fakultets omsättning som får lov att vara hyreskostnader. Och då kan vi ju säga att omvärlden har förändrats. Sen vi tog det beslutet så har plötsligt våra hyresnivåer stigit ganska kraftigt. Det kommer givetvis att påverka projektet. Det kanske är så att det är en jättebra tid att bygga. Det vet vi inte. Det kanske är så att stora infrastrukturprojekt är ett sätt att driva den svenska ekonomin framåt. Det kan också vara så att det kommer bli jättedyrt att bygga. Vi vet inte. Vi har ju ett väldigt osäker omvärld. Det går inte jättesnabbt framåt, men nu har vi kommit till en mycket högre konkretionsnivå. Och det är det vi ska arbeta vidare med under det kommande året, under 2023. Så att, Så, om man säger, ni har skickat anhållan till rektor här 2022, då har vi kommit dit. Och rektors beslut, vad rektor gör vågen, sa du? Jag hoppas det. Jag kan inte. Och rektor kommer då besluta om att ni får fortsätta utreda och ta fram lokalprogram och så vidare. Men vi är fortfarande i en utredningsfas, fall jag förstår er rätt. Vi börjar inte bygga nu. Nej, vi väntar lite med det. Det är inte det som är scenario 5. Nej. Och det är väldigt många beslut som fattas på vägen. Även i det här fortsatta planeringsarbetet så kommer det beslut under vägen. Det som inte har varit uppe alls här nu, som jag tycker också är väldigt viktigt att lyfta in, det är studenternas perspektiv här. Det har också varit en resa. Nu har inte jag varit med på denna resa eftersom jag är relativt ny i denna rollen, men jag har förstått att det kanske var större tveksamheter i början. Jag tycker nu att vi har en väldigt bra dialog med våra studenter som också ser möjligheter i utbildningsutveckling och hur ska framtidens utbildningar se ut. Och jag måste säga att leda dessa fakulteterna så måste vi ju ta ansvar för också att framtidens utbildningar är i framkant och så långt fram vi kan komma. Och här ser vi ju också stora möjligheter. Ja, men jättebra, för jag tycker vi kan väl prata mer om visionerna och vad vill LTH NFAC med detta och Lunds universitet som helhet. Ja, studenterna lyfter du fram här, men om man ställer en enkel rak fråga, varför vill ni etablera verksamhet ännu mer? Lunds universitet är redan i Science Village, så den point of no return, Max finns där, CMU och så vidare. Men varför vill ni etablera er i större omfattning framöver i Science Village? Vad är visionen? Vad är drömmen med detta? Jag skulle säga att man måste ju
man måste göra vågen igen över att Lund har 2 så fantastiska infrastrukturer där ute och på väg att få ytterligare fler med nanolabb och så. Jag ser ju en stor möjlighet för Lunds universitet att ligga verkligen i framkant på forskning och utbildning i materialvetenskaper. Detta ger ju oss, även om det är internationella anläggningar och forskare från hela världen som ska komma hit, så ska man inte underskatta den geografiska närheten som, trots att campus är lite extended, ändå faktiskt är ganska nära. Så visionen är ju att bygga både utbildning och forskning i framkant inom materialvetenskap, kan man säga i stort, så som jag ser det. Och att utnyttja tvärvetenskapen vid 2 fakulteter. Vi har basen i fysik och kemiämnena som ligger i grunden i materialvetenskap. Att få möjlighet nu att bygga nya konstellationer som kanske redan jobbar tillsammans, som kan utveckla den forskningen och utbildningen ännu mer. Det känns ju fantastiskt att sitta här för att planera det. Sen tycker jag ju att det är också oerhört viktigt att tänka på att det som finns i scenario 5 är en del av verksamheten vid våra fakulteter. Och där ska det tas fram ett lokalprogram och vi ser att det kommer att peka på att vi ska ha verksamheter på Brunshög. De kommer ju att ge oss ett brohuvud på ett annat sätt till riktig närhet till de stora anläggningarna. Och det går långt utanför de här materialvetenskapliga frågeställningarna. Vi ser ju att vi har ett stort intresse från näringslivet att etablera sig på Brunshög, och det är ju absolut inte begränsat till de verksamheter som vi ser att vi ska etablera, utan det handlar ju om stora företag inom andra områden, därför att man ser att när vi har en lite större närvaro från Lunds universitet så finns det bättre möjligheter att interagera direkt med de stora anläggningarna. Man behöver ha Max 4 och ESS är ju fantastiska anläggningar och de utgör en stark intellektuell miljö. Men kan vi bidra ytterligare från Lunds universitet med att göra den miljön större, så blir den mera välkomnande för alla andra verksamheter som också kommer att vara stora användare. Så att det fyller ju flera syften. Vi drar nytta av närheten, men vi blir också en port in i de stora anläggningarna. Och då tror jag att det är viktigt att man tänker på att Nanolab är också en stor anläggning på Brunshög. Och jag kan bara fylla i där, alltså det är ju också väldigt viktigt, om vi nu pratar den geografiska närheten, att det är ju inte bara det som etableras där som kommer att ha nytta. Hela Lund kommer att öka sin attraktionskraft genom detta. Och det är ju så att alla forskargrupper, oavsett om man sitter på LTH och på naturvetenskapliga fakulteten eller för den delen på vårt campus i Helsingborg eller Malmö, så ger ju detta en möjlighet, och alla kan ju använda den infrastruktur och den utbyggnad vi får där. Och det är ju samma med studenterna, det kommer ju bli en annan mobilitet här. Så jag tror att hela regionen och hela Lund och hela universitetet kommer att öka i attraktionskraft på många sätt. Inte bara inom materialvetenskap, och helt med dig Sven i den. Men du lyfter fram utbildning, men vi pratar ju om sammanflätning av utbildning och forskning och så vidare. Då kan man ju säga, men varför har vi inte gjort det redan? Måste vi vara i Science Village Brunshög för att göra detta? Eller, Alltså sammanflätning har vi ju gjort hela tiden. Det ligger ju i vårt uppdrag. Det är universitetets uppdrag att universitetsutbildningar ska vara forskningsbaserade och bygga på forskning. Och det är vi ju duktiga på. Så jag menar, i sig är det ju inget nytt i det. Men en nyetablering ger oss kanske andra möjligheter att göra utbildning på annat sätt. Om jag tittar på de infrastrukturer som behövs i kemiutbildningar och fysikutbildningar, så har vi kanske möjlighet att bygga nya labb, alltså för grundutbildningen. Vi har kanske möjlighet att se på våra utbildningar på ett mer tvärvetenskapligt sätt. Där forskningen såklart ska växa in, men vi kanske inte ska ha exakt samma utbildning, utan vi ska dra nytta av
den framkant. Ja, nej, det är ju många som talar om både framtidens lärmiljö och framtidens arbetsplatser, precis som du säger, att får man möjlighet att liksom tänka nytt från början så är det ju fantastiskt. För det är just de här diskussionerna som pågår. Jag tänkte, har ni några förebilder eller miljöer eller vad får ni era visioner och inspiration från? Vem skapade era drömmar? Eller det skapar vi själv här. Vi gör själv allt i Lund. Det är väl klart att det finns både intressanta och mindre intressanta exempel på hur det går när man försöker etablera verksamhet på nya platser, när man försöker expandera. Det avspeglar sig också i remissvaren, detta att det finns ju alltid en rädsla för att man ska gapa över lite för mycket. Där tycker jag det kanske inte är lämpligt att jag plockar fram något särskilt exempel. men däremot så tycker jag att det är jätteintressant att titta på Ångström-laboratoriet i Uppsala. Där man ju har haft en väldigt, väldigt lång process. Den har ju inte varit driven av närheten till stora anläggningar, utan den har bara varit driven av det faktum att lokaler blir med tiden för föråldrade för att det ska vara lönsamt att bygga om. Det blir billigare att bygga nytt. Det blir bättre att bygga nytt. Genom att vi kan se det som har varit viktigt, som jag uppfattade i bygget av Ångström, det är ju att man har sett till att det finns en stor flexibilitet för framtiden. Att man har inte gjort en engångslösning. Man har sett till att det här är någonting som man kan arbeta vidare med. Och det kommer att vara viktigt, tror jag. Vi kan se på ett intressant exempel, tycker jag, är området runt ESRF och ILL i Grenoble, där man inte egentligen var med från början på tåget när de stora anläggningarna där konstruerades. Man hade en ännu mer komplicerad situation än vi har här i Lund. Det fanns 5 universitet i Grenoble. Och det var ju först efter 25 år som man vaknade till, skapade en överbryggande struktur för universiteten och gick in i ett mer aktivt samarbete med de stora anläggningarna. Det har blivit fantastiskt bra. Men där tog det väldigt lång tid. Jag tror man måste ha en ödmjukhet för att sådana här processer kan ta tid. Men det är väl bra om vi är lite snabbare på bollen här. Nu har vi fått ytterligare en fråga. Vi har fått en tidigare kommentar också. Att bra svar, Sven. Så vill uppmana att kommentera gärna fler frågor. Vi har en fråga här. Hej på er. Hur ser man till att Science Village blir en attraktiv miljö även för studenter? Ja, alltså genom att ha med studenterna i processen skulle jag säga är en av de viktigaste sakerna. Det är viktigt även för forskningssidan och våra medarbetare att ju större delaktighet vi kan skapa nu i processerna framåt, ju större sannolikhet är det att vi får en miljö som passar för de som faktiskt ska vara där. Och här har vi ju faktiskt goda exempel i vår miljö med både arkitekt- och designutbildningar där man lär sig att ta utgångspunkt i användarnas behov. Och det är ju en sån sak att vi måste lyssna in på studenterna. Vi vet ju att vi pratar om studieplatser, hur ska studiemiljöerna se ut? Det är ju väldigt viktigt att om vi har utbildning i Science Village så måste vi också ha möjlighet för studiemiljöer där man kan sitta och plugga, där man kan äta. Så det måste vara en plats som är inte full av, men som har en stor andel trevliga mötesplatser både för studenter emellan men också för forskare, studenter, lärare och gärna också näringslivet. Vi ska inte glömma det. Vill du lägga till någonting där, Sven? Ja, men här kommer ju sammanflätningen upp igen. Ja. Alltså, det är någonting som höjer kvaliteten i både forskning och utbildning. Men man ska inte glömma bort alltså det viktiga i attraktiviteten i sammanflätningen. Att som student så ska man ju känna att man är delaktig i den forskningsverksamhet som finns vid våra fakulteter. Inte bara att det här är ju inte en envägsaffär att vara student vid ett universitet
det är ju inte att vara elev. Det är ju att vara en aktiv deltagare i ett bildningsprojekt som vi alla är delar i. Vi måste skapa utrymmen där studenter kan interagera med varandra och med sina lärare. Där vi kan se att man har en närvaro i forskningen från utbildningen. Därför att det är ju en konkurrensfördel för oss. Det är ju någonting som gör att man talar om Lunds universitet som det är där man vill vara. För det är där man får vara med när det händer. Och det tror jag är oerhört viktigt. Ni har varit inne lite på era resonemang. Nu har vi ändå hållit oss mest över att det här blir ju himla bra. Alltså. Det är ingenting som kan gå fel. Nej. Men vi såg ju alltså det gjordes ju gedigna SWOT-analyser i remissvaren då från alla flesta som svarade grundliga och rejäla och mycket att ta med sig. Och sen så har ni ju också på respektive fakultet gjort risk- och konsekvensanalyser för etableringen och det här arbetet. Och ni har lite varit inne på det. Men vad är det för risker och vad är det för konsekvenser de riskerna kan få? För vi nu tar lite mer negativt. Risker kan ju också vara missade möjligheter. Det ska vi vara medvetna om. Men Sven var inne lite på det här med att vi är ju i ett geopolitiskt väldigt instabilt läge. Vi har en kostnadsbild framför oss som vi inte riktigt vet hur den kommer att bli. Vi vet att hyrorna ökar och energipriserna är en utmaning. Samtidigt så ska man kanske säga att det är kanske bra att det är här och nu, för att just nu planerar vi. Det hade varit mycket värre om vi hade redan satt spaden i marken och börjat bygga. Men det är klart att vi måste ha ett ansvarsfullt planerande inför det här. Så en av riskerna är ju, och som vi måste se till att inte hyrorna äter upp oss så att vi inte kan hålla på med den viktiga kärnverksamhet i utbildning och forskning som vi faktiskt är satta att göra. Det är ju en sån utmaning. Och därmed behöver man ju också titta på hur ser framtidens arbetsplats ut? Hur ser framtidens studieplats ut? Kräver det lika mycket kvadratmeter? Kan man jobba på ett smartare sätt? Vi ska ju också veta, som ni var inne på här, att nya byggnader är ju mer energieffektiva än vad våra gamla hus är. Så att det finns ju också en fördel i att lämna gammalt som vi behöver elda för kråkorna i till exempel. Men det är klart att det är en utmaning och sen är det klart att sådana här processer, även om det är mycket möjligheter i dem, så kommer vi ju få lite bakslag, så det kommer gå fram och tillbaka. Det är ju aldrig, men ju mer vi planerar och ju mer vi engagerar oss, ju mer delaktighet vi får från både studenter och verksamheter, ju tydligare vi blir i konkretiseringen, ju större möjligheter har vi att gå rätt, liksom, hoppas jag. Sen tror jag att det är jätteviktigt att tänka på detta, att när man skapar nya sammanhang så kommer man ofelbart att försvaga en del existerande sammanhang. Vi ser ju att vi vill få till nya samarbeten, nya spännande konstellationer. Det finns en gräns för hur mycket man kan göra inom en verksamhet. Man kan vända sig mot ett antal partners och göra någonting spännande. Men det betyder ju också att man släpper annat. Och det är självklart så att när man skapar nya sammanhang, ja då delar man också på gamla sammanhang. Och där kommer man att där gör man vinster och man gör förluster. Och det är viktigt att se till att vinsterna är större än vad förlusterna är. Det här är ju en process som äger rum hela tiden och oberoende av etablering på Brunnshög. Man inleder nya samarbeten och det blir ju så i både forskning och utbildning att vi har ett behov av att följa med i nyutveckling. Vissa saker blir mindre väsentliga, andra saker blir mera väsentliga. Och det är klart att när vi bestämmer oss för att det är någonting som vi gör mindre av, ja då kommer det att bli en självuppfyllande profetia, att det blir mindre väsentligt. Och vi vet aldrig vilka val vi har gjort som är kloka och vilka som är mindre kloka, därför att vi har inget, vi provade inte det andra, så vi har inget facit. Men det väsentliga här är ju att vi lyssnar in, vart vill vi i verksamheterna?
vad tror vi att vi vill göra om 10 år? Och det är det vi ska planera för och bygga för. Ibland låter det nästan som att det ska bli ett stort slukhål här på Sölvegatan. Blir det bara ett stort, blir det ett hål bara? Ja. Okej. Jag tycker mer 15-spel, tänker jag med. Ja. Liksom. Jag skulle vilja se möjligheter i detta också för Sölvegatan. Här finns ju behov av att upprusta, det finns behov av att lämna vissa ställen av olika skäl, alltså att det är föråldrat, att det är energikrävande. Men det finns också möjligheter när vissa grupperingar kommer att etablera sig på Science Village att göra renoveringar och byggnationer i befintligt bestånd också. Vi ska inte underskatta att renovering i många fall också är kanske bra ur hållbar utvecklingssynpunkt. Så det som vi tänker nu är ju att en campusutvecklingsplan för det hela Sölvegatan också. Vad är det för renoveringsbehov som finns? Vad ser vi för möjligheter när det lämnas kvadratmeter? Är det någonting som vi vill liksom utveckla själv eller ska vi lämna över till annan verksamhet? Vi har ju grannar, vi har näringsliv, alltså hur ska vi förhålla oss till det? Både här och på Science Village så pratar vi inte bara, tänker jag, om mötesplatser mellan studenter och forskare och lärare, utan vi har ju en väldig tillämpning och en attraktion från näringslivet till våra verksamheter som vi också kan utnyttja i lokalerna kanske. Ja, alltså vi har ju stort rikt näringsliv bara stenkast härifrån och det kunde ju bli en väldigt spännande miljö för det blir mer integrerat längs hela kunskapsstråket. Du var på väg att säga något. Ja, alltså det här, jag tycker det är väldigt intressant hur diskussionen har gått från den här rädslan för ett slukhål till att se att det finns ju fantastiska möjligheter här för verksamheter som idag sitter lite splittrat och som kanske kan få en möjlighet att komma närmare varandra här på Sölvegatan. Därför att det här har ju utvecklats till att bli ett projekt som handlar om verksamhetsutveckling för hela våra fakulteter. Och det är inte... Jag tror att det är viktigt att man ser detta som inte etablering på Brunnshög är ett steg i det. Men den skapar möjligheterna till en rörlighet över hela vårt campus. Och det betyder att verksamheter som har sett de här möjligheterna men inte riktigt vågat tänka steget vidare skulle vi kunna bli sambos kanske. Ja. Det dyker upp nu och den diskussionen, då kan man säga, men det kunde ni tänkt på innan. Ja, det kunde vi, men det gjorde vi inte. För att man behöver de här injektionerna för att tänka i termer av, är det så att vi kanske skulle göra lite förändringar? Och det har varit oerhört värdefullt som jag ser det för alla verksamheter att gå igenom de här tankegångarna. Och jag ser att min fakultet har blivit, man tänker mycket mera i termer av hur skulle vi kunna bli bättre? Och det är ju ett jättebra sätt att tänka på. Om vi nu tänker lite framåt, vi var ju inne på att det fanns en lång historik, men vi kommer att skapa en framtid och jobba oss framåt i den här processen. Så att här är ju liksom byggprocessen från om man säger start till mål för att bygga ett hus eller ett komplex och så vidare. Och vi är väl, vi är väl här i början. Alltså vi har faktiskt inte kommit längre. 1:an, 2:an utredningsbeslut är vi ju på då, utreda olika lokallösningar. Och sen så nästa plupp så står det upphandling. Och det kan nog vara bra att tydliggöra vissa saker här. Alltså att vi äger ju inte våra lokaler. Det är ju inte Lunds universitet som bygger. Men är det Akademiska Hus som kommer till bygga där ute? Eller hur är det? Alltså det vet man ju inte än. Nej. Det är ju helt riktigt att vi äger inte våra lokaler. Vi får inte äga våra lokaler. Redan som det är idag på LTH så har vi Akademiska Hus på Sölvegatan i huvudsak, men sen har vi andra fastighetsägare till exempel på Campus Helsingborg. Så det som händer där är ju att i upphandlingen så kommer det upphandlas vem som ska bygga. Och det är ju av den byggherren eller den ägaren som vi kommer att hyra lokalerna framåt.
Akademiska Hus är den största hyresvärden för oss. Jag tror det är lite drygt för Lunds universitet. Ja, för Lunds universitet. Ja. Det är väl ungefär 60%. Men det är ju, vi går ut i en upphandling i det och så har vi alla de här stegen. Och 2030 så ska vi skriva på varsin lapp när vi gräver ner. Så sätter vi den i pannan. Så ser vi vem som hade rätt. Men om vi är här 7 år fram, 20-22 år, det är väl ganska rimligt att prata kanske 2030 till att vi har den stora invigningen av då vår nya campusbyggnad i Science Village. Eller vad tror ni? Där någonting. Men vi är här alltså utredning och fortsätta utreda för att kunna upphandla en hyresvärd. Men det är hyresvärden vi upphandlar, men vi har ju en markägare och de var ju på besök här sist då, SVS AB, Science Village Scandinavia, och de har ju en planansökan som man har skickat in till kommunen och det här är ju då karta över Science Village, så vi har Maxlab här, ESS och Science Village, det är ju det här området emellan. Så att var ska vi bo? Vad har ni tänkt er ungefär? Alltså vi bor ju redan här. Ja. Det här är ju den detaljplan som gäller för Nanolab. Och där kan vi ju se att där jobbar vi ju mot markägaren eller med markägaren för att titta på om man kanske behöver förändringar av den detaljplanen. Vi måste ha en detaljplan för att kunna planera överhuvudtaget, det ger oss ramar. Men det här är ju inte dokument som de tar tid att förändra, men de går att förändra. Därför att planerna för Nanolab ser lite annorlunda ut idag än vad de gjorde för 5 år sedan. Sen har vi det här området som vi ser som vårt huvudinflyttning. Men då ska man ju vara medveten om att de här gråa huskropparna som är markerade här, de talar ju om kvadratmeterinnehåll. Det är ju inte så att huset kommer att se ut så. Nej. Utan det här är ju bara för att ge en bild av ungefär vad det är vi tittar på. Och jag tror att det är viktigt, för det första så är det viktigt att vi säger att det är hela det här området. Det är ju både det här som kallas för detaljplan 4 och det som kallas för detaljplan 2. Det är ju där som vi ser att vi ska vara. Men här är det ju oerhört viktigt att man tänker framåt på hur gör man redan på detaljplanenivå detta till någonting som är attraktivt. Vi vill ju att vi ska ha medarbetare och studenter som kommer hit till Brunnshög bara för att det är ett ställe där man vill vara. Precis som på samma sätt att vi har studenter och medarbetare som tar sig till andra delar av campusen där de arbetar, för att det finns väldigt mycket attraktiva områden på Lunds universitet och man vill vara en del av det. Så det pågår ju nu ett arbete med detaljplan. Det är kommunen som fastställer den. Det är markägaren SVS AB som har skickat in den. Har ni några medskick till kommunen? Liksom, det här måste ni tänka på när det gäller detaljplanen så att vi kan etablera oss. Ja, det var precis det jag tänkte säga. Alltså Sven pratar om attraktivitet. Det är ju jätteviktigt. Men funktionalitet är ju också ett ledord som jag tycker måste komma med i de här planerna. Jag tror att detaljplanarbetet måste verkligen gå hand i hand med vår planering för vad vi vill ha för verksamheter där ute. Det handlar ju om ganska avancerad infrastruktur, och då pratar jag inte Max 4 och ESS, utan då pratar jag faktiskt den infrastruktur vi planerar att ta med oss in i de här byggnaderna, som kräver till exempel en möjlighet för logistik av olika saker, inte människor då, utan kemikalier, gas och vad vi nu kan behöva i våra labb. Så det kräver ju både godstransport och persontransport som ska leva i symbios, som jag säger så. Det kräver en funktionalitet i säkerhet kring våra labb och att ha en miljö som vi kan jobba i. Så attraktivitet i kombination med funktionalitet, och det är väldigt viktigt tror jag att detaljplanarbetet går hand i hand med att förstå vilka krav våra verksamheter som ska finnas där ställer, vilka behov har de för att vår verksamhet ska kunna fungera, både ur ett säkerhetsperspektiv men också naturligtvis ur ett positivt verksamhetsperspektiv. Kloka ord. Nu närmar vi oss slutet på det här samtalet och
Vi väntar på rektors beslut, men naturligtvis så vad har ni för medskick till oss på Science Village-kontoret, men till alla medarbetare och studenter? Vad behövs göras nu och hur kan man engagera sig i det här? Så vad är ert medskick till medarbetare och studenter i det här läget? Det första är ju, vad vill ni se på Brunshög? Vad skulle få er att tycka att wow, tänk att jag har valt så rätt, att jag har kommit till Lund just när man etablerar sig på Brunshög. Det är ju det är ju så man måste tänka. Vad är det som behövs? Vad är det som behövs för att Sölvegatan ska bli ännu bättre än vad den redan är? Vad är det som gör att det campus där vi sitter just nu kommer att blomstra när vi också etablerar oss på Brunshög? Hur blir det här så bra det bara kan bli? Och mitt medskick är engagera er, var delaktiga, för det är ändå vi tillsammans som ska göra detta. Det är inte Sven och jag som kommer lösa det och inte Eva heller själv, även om du gör ett fantastiskt jobb, Eva. Så ert engagemang och er delaktighet tror jag är kärnan i att vi ska lyckas med detta. Tack för detta, och har ni önskemål om teman för kommande samtal, skriv gärna i chatten eller skicka ett mejl till oss på SV-kontoret. Nästa gång som vi har öppet hus, välkomna hit, kommer att vara den 17 november mellan 12.30 till 15.30 och därefter så har vi ett öppet hus den 14 december. Men skriv gärna till oss ifall ni vill ha vad vi ska diskutera. Kom hit, besök oss på öppet hus. Prenumerera jättegärna på vår blogg för ni vill ha reda på vad som pågår. Och med det vill jag tacka Annika och tacka Sven för att ni kom hit och pratade om Science Village-etableringen med oss. Och tack alla som har lyssnat och så. Tack och hej! Tack, hej! Hej, hej!